Nu är det film och Ronja har vadat här och hon tog det lugnt. Ja. Ja. Oj. Men jag är glad ändå. Ja, och jag sa att man skulle ta det lugnt om man råkar bli blöt om fötterna. Så ska man ta det lugnt och inte bli stressad. Och Ronja, hon tog det lugnt. Ja.